Carry är en unik förpackning för kabelringar. Med stabil kartong förstärker Carry plasten runt kabelringen och skapar ett ergonomiskt och stadigt handtag för dig som bär och hanterar kablarna. Carry är det senaste tillskottet till Q-Solutions-familjen som gör installatörens och elektrikerns arbete ergonomiskt, säkert och effektivt. Med ett stabilare grepp blir det enklare att lyfta och bära kabelringen och risken för arbetsskador minskar. Alla kabelringar med Carry väger max 15 kilo, vilket gör dem lättare att hantera med en hand. Carrys stabila form gör förpackningen lättare att stapla, packa och transportera. Den stadiga förpackningen gör även att den runda formen behålls ända till sista metern kabel, något som leder till skyddade kablar och minskat kabelspill. Dessutom är alla material i Carry återvinningsbara. Med Carry kombineras det bästa av två världar. Du får en smidig kabelring som är uppgraderad och förstärkt med stabil kartong.